Idag kan jag krafta en magisk pensel som kan kopiera och klistra in vilka block som helst. Vad kan vi kopiera och kommer hjälpa mig till the end? Lämna en like och prenumerera så tar vi reda på det. Why? Idag så har jag hittat en av de coolaste datapacken någonsin. Men vi tar oss att igång som vanligt med att hugga lite trä. Okej, så checka in det här va. Ifall vi nu tar och fixar en crafting bench och lite pinnar. Och sen behöver vi också 3 stycken sugar canes för papper. Sådär. Sen kombinerar vi ett papper med 2 pinnar och boom! Då får vi alltså copy and paste one. Alltså kolla in den här! Åh, den är så himla cool! Om vi nu crouchar och högerklickar på ett block så kan vi sen klistra in det vart vi än vill. Alltså kolla in på det här! Ja, men det är så sjukt OP, det är bara att pasta överallt. Och vips har vi liksom oändligt med trä. Alright, check in det här va? Om vi kopierar de här och så gör vi so. Så tar vi en snabb pickaxe här, ska vi se. Okej. Och sen så tar vi och gör ett kolblock av det här, slänger ut den, kopierar och... Ja, nu har vi oändligt med kol. Men jag tror att vi kan ta det här ett steg längre. Okej, kolla om vi kopierar över den här och så gör vi så här. All right, och sen så måste vi bara ta och göra en ugn snabbt, så 8 stycken kabel. Away. Så in med järnet, in med kolet och sådär. Sen slänger vi upp det här till ett järnblock, lägger ut det, kopierar och nu så har vi all järn vi kan tänka oss. Oh yeah. Och så kan vi passa på att göra sköld, vi kan ta och göra en pickaxe, svärd, en liten yxa. Och vi har ju så himla tur nu för att det är en lava här och det är allt vi behöver för att ta oss till the nether. Det vi gör nu är helt enkelt bara att gräva in här, eller där på, och så är det bara att kopiera över obsidian. Och kolla här, vips, så har vi en nederportal. Så där är det fixat, men jag tror inte att vi ska gå in riktigt ännu. För som ni ser så har vi inte någon mat och jag börjar bli hungrig. Men jag tror att jag har en lösning på det problemet. Ah, kolla in det här va. Så, oj. Tog den på ett slag. Vi skulle i alla fall behöva lite bone meal, tänker jag. För att om vi tar och fixar en vete. Ja, det droppar inte heller något. Där ja. Som sagt, om vi tar en enda vete sådär och så kopierar vi upp den, då så får vi ju väldigt med vete. Och kolla in det här också, den miner liksom sönder det jag lägger ut det på. Ja, men det här räcker definitivt till maten. Och situationen är fixad, då är det dags att vi drar in i the nether. Kom igen, bra spawn, kom igen, bra spawn. Nej! Ja, sådär, det spelar ingen roll. Men vänta lite, kan inte vi... Oh! Då behöver inte vi gå tillbaka hit sen, utan vi kan ju dra med oss den här till senare. Flytta på dig basalt, jag kan ta sönder allt med nederportalen. Ja, vi drar lite upp någon struktur, det måste finnas något i närheten. Oh, vet du vad vi skulle kunna göra? Om vi kopierar över det här guldet. Och så slänger vi upp det till ett block, kopierar det och sådär. Så har jag all guld vi kan tänka oss behöva. Alltså vi kommer få alla enderpearls i världen. Alltså jag hittar ju typ inget. Ska vi ta och sticka upp i overworld och prova en annan plats? Wow. Oh, deep dark. Vänta lite. Med en kandidatur så kan vi hitta ett diamantblock. Och det är allt vi behöver med den magiska penseln. Oh ja, kolla in det här va. Och sen är det bara diamonds for days. Alltså wow. Oj, tack creepern. Diamanten. Men på riktigt, checka in det här. Hur mycket diamanter som helst. Åh, ni vet vad det betyder. Om vi sen tar de diamanterna, slänger upp dem till ett diamantblock. Boom! Kopiera! Så har vi oändligt med diamantblock. Ja, då är det väl helt enkelt ut med det gamla. Och in med det nya. Men vi kan sticka ut därifrån och se om vi hittar en bättre plats för portalen. Hallå, var är jag? Det verkar som att vi ännu en gång har blivit strandsatta mitt i havet. Alltså det här händer sjukt ofta, bara säga. Vi drar till nästa fastland och så kollar vi portalen där borta. Räknas is som fastland? Det tror jag inte, men vi kör på det här i alla fall. Boom! En helt egen personlig nederportal. All right, då ska vi se. Här måste det finnas en liten bastion eller något. Nej! Vi är precis bredvid. Ja, det är bara att fortsätta leta. Och efter en snabb resa genom nether så hittade jag ett fortress. Oh, nu snackar vi. Och här har vi också blazes rakt på liksom. Men jag har tyvärr inte några potions nu för att jag hittade den här innan bastion. Så att vi får ta det lite lugnt och försiktigt. Och vänta, kista. Fast vänta lite nu. Skulle vi inte kunna lägga in den här kistan och sen kopiera... Oh,
Nej, det här förändrar allt. Kolla, jag behöver inte ens döda fler blazes, för att vi har redan 2 stycken. Och om vi nu bara lägger ut dem så här, då har vi liksom hur många vi än kan tänka oss. Det här är så sjukt OP. Då kan vi liksom kopiera och klistra in saker dessutom. Då är det bara en basis fattas. Eller om vi fixar en ender pearl. Jag kom på att jag glömde min portal här uppe. Jag måste gå tillbaka och hämta den. Nu så här, vart har vi en? Så. Åh, en piggelin! Tjej, nej. Jag ska inte fighta dig. Förlåt. Ser du min stapel av guld här? Du vill ha guld, va? Här. Varsågod. Nej, okej. Han är bara arg nu. Åh, vi fick en ny. Jag kanske borde fixa ett par dojer då. Så. Jag behöver mer bröd. Ge mig bröd. Ja, ny piggelin. Hörrni, här ska ni se. Jag behöver bara en enda enderpearl. Det är allt jag kräver idag. Kom igen nu. Nej. En enderpearl, sa jag. Ja, precis, exakt så där. Och sen slänger vi i dem där, kopierar kistan. Och nu så har vi hur mycket enderpearls som vi kan behöva. Oh my god. Tack så mycket, piglins. Hejdå. Nu drar vi härifrån. All right. Vi hamnar rätt till Amethyst. Nice. Då är det bara att kombinera lite blaze powder med dem där. Boom, Eye of Ender. All right, han har allt under vattnet. Låt oss se nu då. 3, 2, 1, go. Aha. Och vi råkar ju ha ett sjukt snabbt sätt att ta oss fram på. Boom! Åh, det här kommer förlätta en annan sak. Och det bästa är att jag behöver inte ens vara rädd om mina resurser, för att jag kan bara kopiera fler senare. Oh, nu vänder jag lite. Jag börjar nervös. Oh yes, här har vi det. Okej, det där var inte rakt över. Ah, jag kan inte rakt ner för att jag tror det var en mineshaft. Här har vi det. Då så, vart har vi lilla portalen då? Åh gud, jag hoppas inte att mineshaften liksom har tagit sönder portalen. För det kan ju hända att den genererar rakt över. Ah, här har vi den. All right. Vart med er? Äcklas på. Silverfiskar. Men kolla in det här, för en gångs skull så har jag definitivt tillräckligt med pearls. Nej men gud vad många det var. Bort, sluta här. På med lava på dem. Åh, herregud. Då tänkte jag bara att vi gör en pilbåge och sen säng så vi kan sätta spawn point ifall vi skulle dö. Men då så. Då är det bara att göra sådär. Och vänta, kan inte jag... Vi kan kopiera portalen. Ja, nu tar vi och kör! Tjena, draken. Nu är jag tillbaka igen. Där small tornen. Draken, då är det bara du och jag som vanligt. Oh, nu kommer den in här. Ja, det står redan i mitten. Det är perfekt. Ja. Hör du, flyg inte iväg nu. Kom och slåss som en riktig drake ska göra. Wait, nu så. Där satt den! Let's go! Och det är sådär man kan besegra draken med lite copy-paste-magi. Och det här är det mest sällsynta blocket spelat. Men inte längre.